Är du nyfiken på IT och teknik? Eller kanske har ett starkt brinnande intresse för datorer? Eller du kanske vill gå in i nätverk och se hur de är uppbyggda? Eller så kanske vi håller på med IT och så. Support eller försäljning. Då passar el- och energiprogrammet inriktning dator- och kommunikationsteknik. Eller som förenklat brukar säga, el- och energiprogrammet, perfekt för dig. Hej, jag heter Benjamin. Oj, skriver du allt jag säger? Tjena! El-energiprogrammet är perfekt för dig som har stort datorintresse, stort teknikintresse, som vill jobba praktiskt och vill kanske söka jobb direkt efter gymnasiet. Vi har två inriktningar, en mot nätverksteknik och en mot support och service. Läser du nätverksteknik så blir du mer insatt i nätverk, säkerheten och så vidare. Hantera och skapa nätverk. Väljer du support och service då är du mer mot försäljning och reparation av datorer. Praktiken vi har på programmet ger stor möjlighet att knyta kontakter till näringslivet, men även att man får nytta av det man har lärt sig på skolan. Vi försöker koppla ihop praktiska och teoretiska kurser, till exempel ett webbprojekt där skriver du på engelska till texterna, men själva hemsidan gör du i webbutvecklingskursen. Så vi skapar allting som ett stort enhetligt projekt. Det som avgjorde att jag valde JB var nog mest för öppet hus, hur lärarna och eleverna, alltså hur de visade verkligen hur det var på skolan och så. Sen så var det mest på öppet hus. När man kom in så kände jag direkt att här vill jag gå. Det som jag får lära mig är allt inom IT. Framförallt får du lära dig det, hur man hanterar olika operativsystemen som finns. Lägga upp nätverk, hur man administrerar dem. Alltså i princip allt som har med IT att göra får du lära dig. Det som är så bra på IB är stämningen bland lärarna och eleverna, hur vi får vara med och påverka våra egna lektioner. Upplägget på scheman, att vi har två lektioner varje dag och inte mer än så att det inte blir lika tungt för eleverna. Ja, efter min tid på John Bauer så kommer jag, tror jag i alla fall, mina planer säger att jag ska plugga vidare på KTH i Stockholm. Idag jobbar jag på en sajt, i klientgruppen som en sajttekniker på Örebro läns landsting. Och det betyder att jag felsöker, installerar datorer och byter ut datorer i större mängd på vårdcentraler, inom folktandvården, inom landstinget överhuvudtaget. På JB så felsökte vi en hel del. Vi körde mjukvaruinstallationer, vi körde mycket hårdvara, vi gick inom datorn och en hel del nätverk då, som egentligen alla bitar som jag har nyttat av idag. Då. Alltså, det var inte bara ren teori och praktik som jag lärde mig som hade med mitt yrke att göra, utan utöver det så utvecklades jag väldigt mycket som person också. Och det tycker jag är bra där med, för det betyder väldigt, väldigt mycket och det har man också stor nytta av i arbetslivet. Ett exempel är det som jag gjorde då när jag började på John Bauer, var ju det att jag ansåg mig själv inte vara världens bästa pratare inför grupp. Och så där då när jag började gymnasiet, men sen trots det så jobbar vi mycket i grupp och arbetar en del med mig själv och sen mot slutet och så hade jag faktiskt avslutningstal inför hela årskullen som gick med mig då, när jag gick i trean. Jag var väldigt nervös innan, men det är något av det absolut bästa jag varit med om faktiskt. Vill du jobba med nätverk, service och support inom IT så är el- och energiprogrammet det perfekta valet för dig.